Sara Järfors heter jag alltså och jobbar i Södertälje. Och i Södertälje har vi ju då arbetat med att försöka främja ett hållbart livsmedelssystem sedan 20 år tillbaks. Med olika former av utbildningsinsatser. Och vi har också jobbat mycket med att inhandla den mat som vi definierar som hållbar. För att supporta den typen av produktion. Och vårt arbete grundar vi på ett måltidskoncept som heter Diet for Green Planet, och det är forskningsbaserat. Det implementerade vi 2010, så att sedan dess har vi jobbat utifrån det här konceptet. Och vi har ju kommit andra forskningsrapporter som styrker det här konceptet. Nu senast så var det ju i Lancet-kommissionens rapport, den globala rapporten, där de då förordar en referensdiet som ligger helt i linje med Diet for Green Planet. Det vi gjorde var att vi implementerade det här konceptet i alla 90 verksamheter i Södertälje kommun, skolor och äldreboenden. Så att, för att på så sätt dels handla den här maten, men också att vänja våra barn och ungdomar vid den här kosten, eftersom den är ganska annorlunda om man jämför med den maten som vi generellt äter i våra hem. Det som vi trycker extra på är ju det här lokala, som vi ser som helt bärande, att det måste finnas en lokal produktion för att vi överhuvudtaget ska kunna äta hållbart. Och det ser vi väl som en av de största utmaningarna, och förhoppningsvis så ser vi också att nu att ändå en fördel med den pandemi som råder nu kanske gör att den här frågan får en ökad status i samhället. Man ser nyttan av att ha en lokal produktion. Vi jobbar med sedan 5 år tillbaks i ett näringslivsprojekt som heter Matlust. Och dels har vi olika former av insatser, kostnadsfria för små och medelstora företag i Stockholmsregionen med omnejd. Olika utvecklingsprogram, vi har seminarier, stora konferenser som ligger i linje med hållbar livsmedelsproduktion. Och försöker samla aktörer i hela livsmedelskedjan. För att det vi ser är att vi har finansiering från regionalfonden till 2022 för att fortsätta driva det här arbetet. Men vi ser ju att det finnas den här typen av nod som är samhällsdriven. Där vi då också samverkar väldigt nära akademin. Så att vi har KTH i Södertälje Science Park som vi samverkar nära. Men att vi kommer behöva fortsätta finnas. Så att det är målet då, att vi ska permanenta den här noden i Södertälje Science Park. Och jobba med olika frågor som gynnar hållbar livsmedelsproduktion. Och hittills så, om man tittar på företag, så har det varit en jättestor genomströmning av olika företag. Det här är ett urval, men ungefär 150 stycken som har fått ett fördjupat stöd i våra utvecklingsprogram. Vi har haft tusentals deltagare på våra andra aktiviteter. Men det jag ville trycka på idag, det är just det här med kommunernas roll i en hållbar livsmedelsproduktion. För att vi ser att kommuner har verkligen en nyckelroll när det kommer till hållbar livsmedelsproduktion. Och där har vi då också, utöver Matlust, jobbat sedan 2 år tillbaka med att ta fram en livsmedelsförsörjningsstrategi. Den går in i sitt slutskede nu, där det framförallt handlar om samhällsbyggande. Och där man säkrar jordbruksmark, ser till att jordbruksmarken underhålls, skapar förutsättning för lokala livsmedelsproducenter. Här har kommuner jättemycket mandat att säga till, i och med att de ansvarar för översiktsplanen i varje kommun. Så att det har vi kommit ganska långt med. Sen har vi också jobbat sedan 2 år tillbaka med en odlingsstrategi som är mera hands-on. Och bidrar med olika former av stöd till både yrkesmässigt lantbruk, trädgård, alltså frukt och grönt, fritidsodling och komplementodling. Så att det var väl det. Jag hade ju inte så många minuter, vi tänker vi får ta en diskussion sen, men det är väl lite min ingång idag, att jag ser att kommuner kan göra betydligt mycket mer än vad de gör idag
när det kommer till hållbar livsmedelsproduktion. Mm. Tack Sara. Precis, och det handlar ju om det här att en del i den här stora omställningen som behövs är ju just maten och odlingen och det lokala. Och det är det ni visar i det här projektet, och det är ju fantastiska resultat ni har, och det får du gärna komma tillbaka till när vi sen har en mer ett samtal. Men då lämnar jag över ordet till Pella om det är inga frågor nu direkt som behöver ställas. Då får jag be mina hjälpare som ser om det finns någonting i chatten. Eller i chatten kan jag se, men inte om någon raise hand just nu. Inget. Jag ser ingenting heller. Nej, tack så mycket. Då Pella, så är det inte du att dela skärmen. Hej Kristoffer, vad kul att vara här. Roligt att lyssna på dig Sara. Alltså, jag har en annan av mina hattar är ju omställningsnätverket som jag har varit med och startat, och där vi också tycker att det lokala är verkligen nyckeln i den här stora omställningen. Så det pratar jag också gärna mer om. Vi startade ju i en hast här efter corona, så startade vi potatisuppropet som just handlar om det här med att engagera fler i lokal matproduktion och lokal matkonsumtion, så det lokala livsmedelssystemet. Och fick ett fantastiskt gensvar, så vi vill jättegärna jobba mer med det. Men jag hade nu tänkt fokusera i mina minuter här lite på det som jag också ser som en nyckel, nämligen att de här aktörerna som Sara representerar, som Ekobanken representerar, som Social Venture Network representerar, det är någonstans här, det är ju individer och organisationer med väldigt mycket driv, väldigt mycket kunskap, väldigt djup förankring i värderingar. Det är liksom inte default för samhället att verka på det viset. Och det måste det ju vara om vi ska kunna ställa om. Och jag tänker att det som Ekobanken gör så fantastiskt, det är ju att investera i viktig verksamhet. Men kollektivt i världen så investerar vi ju fortfarande framförallt i väldigt destruktiv verksamhet. Verksamhet som bidrar till klimatförändringar, verksamhet som förstör ekosystemen. Och det måste vi faktiskt sluta med om vi ska kunna ställa om. Och hur ska vi kunna göra det? Ja, det förslaget som jag representerar med End Ecocide Sweden, det är ju att vi faktiskt skulle kunna förbjuda storskalig miljöförstöring. Det är inte en naturlag att vi bygger vår ekonomi på att förstöra ekosystemen. Vi kan sluta med det. Men om vi ska göra det så måste vi nog faktiskt ha gemensamma kraftfulla regelverk för att göra det. Och det kan vi ha. Det finns en plattform för internationell strafflagstiftning, nämligen Romstadgan, som reglerar verksamheten vid internationella brottmålsdomstolen i Haag. Och där åtalas för det som kallas för brotten mot freden. Alltså brott mot mänskligheten, folkmord, krigsbrott och aggressionsbrott. Och idag kan man ju mycket väl hävda att ekocid eller storskalig miljöförstöring är ett brott mot freden. Därför att när vi förstör våra livsmiljöer så förstör vi också våra möjligheter att fylla människors grundläggande behov, och det uppstår krig och konflikter. Och eftersom vi har idag en global ekonomi som är i princip helt laglös, alltså det är en cowboy-ekonomi med aktörer som är i många fall större än de flesta staters ekonomier, så otroligt mäktiga, men med ett konsekvenstänkande ungefär som en tonåring. Och jag har tonåringar hemma, och jag vet att de är underbara och kreativa och gör fantastiska grejer, men ibland tänker de inte så mycket på hur det blir sen eller hur det blir för andra. Och då behöver man liksom styra dem och säga så här: det här kan du göra, det här kan du inte göra. Och så tror jag att vi behöver göra också med våra företag. Och det är väldigt spännande just nu, är det otroligt spännande för den här idén som har levt nu i ungefär 10 år. Eller mer faktiskt, över 20 år. För att när Romstadgan förhandlades på 90-talet, då var ekocid på bordet. Det var ett förslag som kom in till slutförhandlingarna, men sen ströks det under ganska oklara omständigheter, intressant nog.
Och de FN-observatörer som var där, de sa att det här är säkert, handlar säkert om lobbying. Därför att till skillnad från de andra brotten så är det ju framförallt företag som är ansvariga för ekocid. Och de är det inte för att de vill. Det här är liksom inte ett crime of intent. Det är intentionen är inte att förstöra ekosystemet. Men det är en konsekvens. Och någon behöver ta ansvar för den. Och vi har ju lobbat för detta och mycket tillsammans med Ekobanken i 5-6 år. Och nu så har ju i Sverige så har Palmecentret och LO nyligen gått ut och sagt att det här måste vara ett brott på internationell nivå. Vi kan inte jobba med sånt som förstör ekosystemet. Och då så kortsluter ju de direkt den här konstiga konflikten mellan jobb och miljö. Som Sara också pratar om, det här med att ja, men det här är ju liksom, det är det nya kunskapsintensiva, arbetsintensiva näringslivet är ju, innebär ju omställningen egentligen kan man säga. Så väldigt intressant. Och nyheten från igår, eller i förrgår, på internationell nivå, det var ju att president Macron i Frankrike, han har tillsatt en medborgarjury där för att ta fram förslag på klimatpolicy. Så en slumpvald utsett råd av 150 medborgare som ska ta fram policy som direkt ska gå in i beslutsfattande processer. Och det förslag som fick allra mest stöd, över 99% av deltagarna i rådet röstade för att ekocid skulle bli ett internationellt brott. Och nu i förrgår så sa Macron att han kommer verka för det. Så att det här är otroligt spännande, och särskilt tänker jag för att den första gången som en statschef nämnde begreppet ecocide, det var faktiskt Palme. Och han gjorde det under Stockholmskonferensen som var 1972. Som var ett ganska modigt initiativ från hans regering att kalla till den första internationella miljökonferensen. Nu har ju regeringen gått ut och sagt att de vill ha en ny konferens för att fira att det var ett halvt sekel sedan Stockholmskonferensen, så Stockholm plus 50. Och där skulle vi gärna se att ekocid som internationellt brott blev ett huvudtema för den konferensen. Så, och det, är nu, det händer så mycket nu så att det känns liksom helt rimligt. Och jag tror att det är en nyckelfråga för att, ja, men för att dels skifta våra värderingar kring hur vi ser på naturen. Vad vi tycker är rätt och fel i mänskligt agerande i relation till allt annat levande. Men också rent praktiskt hur vi investerar. För idag är ju de flesta investeringarna, liksom det enda kriteriet för dem är om de är större imorgon än vad de var idag. Eller om de är större om en sekund än vad de var för en sekund sedan. Och vi måste bli skickligare i hur vi investerar helt enkelt. Och då tror jag att vi behöver att ecocide är ett brott. Ja, det är ju, man blir nästan hänförd och stum av det du säger, Pella, och även det du sa, Sara. Det som pågår och det som händer liksom precis nu. Vi är ju med om en utveckling, precis som du säger, Pella, som man kanske inte trodde för ett halvår sedan att det skulle komma upp så på agendan. Och jag hoppas och vill tro att det skulle ha hänt utan covid-19, för jag gillar inte riktigt att hänga upp det på det. För att det har hänt så mycket, det händer så mycket tragiskt kring covid-19, så jag tycker att det är fantastiskt att se det som händer och det du berättar om, och att vi ska hjälpas åt att lobba för att det blir temat som du sa där. Är det några frågor nu till Pella? Annars tänkte jag ta det här, den finansiella delen i det hela, det som alla kan tycka är lite, det vi pratar om idag är obekvämt för att det innebär stora förändringar för alla. Men det är också hoppfullt att det sker saker. Så be om hjälp kring de som ser, om det är någon som räcker upp handen. Är det någon? Nej. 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 Bra, tack. Det är Karin Runge som är kommunikationsansvarig som hjälper mig. Och så Kristoffer Lytty som är styrelseordförande i Ekobanken som också hjälper till. Jag är vd på Ekobanken sedan 1 januari. Jag har varit här sedan 2007. Så att, har jobbat ett antal år nu. Inom finansvärlden som faktiskt Ekobanken är en del av. Och
Om man pratar om att det behövs omställning i alla delar i samhället, så är ju också pengarna självklart en del som vi måste våga, orka och göra saker inom. Det kommer inte att hända tillräckligt stora, starka, om jag säger sådana ord, påverkan, eller man säger den förändring vi behöver, kommer inte ske om inte kapital och pengar flyttas, ändrar riktning, säger nej, tar ställning. Man ska vara obekväm i den finansiella världen. I världen så finns det ett globalt nätverk som heter Global Alliance for Banking and Values. Det är 62 banker i världen som har bestämt sig för att vi ska arbeta värdedrivet. Och då kan man vända varning och säga att ja, men alla arbetar väl värdedrivet i någon mening. Och då får man väl säga det. Men det här handlar om att inte sätta något annat före än att arbeta med transparens, att arbeta med att pengar ska verka i en hållbar riktning, att arbeta med ömsesidighet, att arbeta i den reala ekonomin. Vi ska förstå vad pengarna gör där ute. Och det är helt fantastiskt att vara med i det nätverket. Och för Ekobanken då, om vi går till det liksom praktiska, det är ju att vi är en bank i Sverige som arbetar inom Sveriges gränser. Men i och med att vi är medlemmar i GABV så kan vi arbeta med en gemensam röst och påverkan i många länder i världen. Och det är både i Sydamerika, Sydostasien, Europa, USA, Kanada och i de nordiska länderna. Så det är inte bara något europeiskt där man ligger längre fram inom finansvärlden med att faktiskt börja prata om hållbar utveckling eller arbeta i den riktningen. Ekobankens vision är ju att ställa kapital till förfogande för den omställning som världen behöver nu och framöver. Ekologiskt, socialt och kulturellt. Att man har med alla de aspekterna. Att man inte stänger ute den kulturella delen som är så oerhört viktig i att göra förändringar i världen. Och att skapa ett finansiellt system som är där för människan. Och då är det självklart inte på bekostnad av planeten. Och det här gör vi genom att arbeta transparent med vad vi gör med pengarna på banken. När man har ett konto i Ekobanken eller i någon av de här 61 andra i världen, så vet man vad pengarna är använt till. Vi skriver bort sekretessen för just de som får pengar av oss, som får lån. Och de här lånen måste, innan vi säger ja, så, och innan vi ens tittar på det som banker ska göra, så vad gäller återbetalningsförmåga och säkerheter och sånt, så tittar vi på vad ska ni göra med pengarna. För pengarna ska vara ett verktyg för förändring och hållbar utveckling. Och man kan se att det händer saker även i andra banker, i delar av finansiella systemet. Det gör det. Men samtidigt fortsätter den andra delen att fortsätta arbeta med det som är skadligt. Och då är det svårt att se ibland att vilken riktning går liksom starkast. Vilken växer. För att vi behöver liksom successivt fasa ut den skadliga delen. Och då tror jag precis som Pella och Sara har beskrivit, att det behövs dels en lokal förankring självklart, men också att man gör saker, att det faktiskt är förbjudet som Ecoside arbetar med. I Ekobanken har vi faktiskt ett lån sedan, vi har alltid jobbat med omställningslån, men vi har helt enkelt förtydligat det. Och det innebär att vi faktiskt har ett omställningslån som innebär, för vi har alltid sagt att vi finansierar sånt som är bra, som redan är där. Och det är ju fint. Som redan visar på de kriterierna, så att man visar på hållbar utveckling, ekologiska mervärden, sociala mervärden, kulturella mervärden. Men vi säger också att vi måste också finansiera de som vill ändra sig. Och då kallar vi det omställningslån, och det är just när man vill ändra till förnybar energi eller från konventionellt till ekologiskt eller biodynamiskt jordbruk. Och det är ju så att då får vi märka de lånen, så att inlånarna, de som har pengar i banken, ser att ja, men okej, de här lånen är inte klara
men de är i förändring. Och de som får det lånet måste ställa upp på att man också är transparent med att man inte är framme, utan att man är i en omställning. För jag tror att det behövs också att vi vågar ta de delarna för att hjälpa till i omställningen. Och där är det, handlar det om att hela tiden samverka mellan olika organisationer som jobbar med frågorna. Där vi gärna lyfter fram Matlust som ett projekt. Eller det Pella i omställningsrörelsen arbetar med. Eller i Ecoside eller SVN. Det finns otroligt många som jobbar om man tittar sig omkring. Hela Sverige ska leva. Alltså jag har en lång lista och jag tänker dra den nu. Men det är fantastiskt. Det finns så mycket där ute som arbetar i den här riktningen. Och vi behöver faktiskt samlas och jobba gemensamt. För det handlar ju om att vi måste ha flera tankar i huvudet samtidigt när vi gör den här omställningen. Vi kan ju inte bara ta en fråga. För då kanske vi missar något annat som också måste göras samtidigt. Så samverkan är ju någonting som Ekobanken verkligen vill bidra med. Och vara en plattform och mötesplats för just att hitta de här synergierna, att arbeta tillsammans. Det var det jag ville liksom bara föra fram till nu. Och där vill jag öppna upp lite för ett samtal, dels mellan Sara, Pella och mig, och också frågor från er som tittar och lyssnar. Så Pella och Sara, vill ni kommentera och säga någonting som jag har kommit på när vi har pratat, så unmuta er och välkomna in i samtalet. Vad tycker du, Pella, om du ser på där du står och arbetar och verkar, tycker du att man pratar om pengar och kapital? Ja, det gör man ju. men på ett ganska... det där är en jättestor fråga. Jag kan ju säga så här att... Jag tänker att jag verkar för systemskiftande idéer. Och då så märker man ganska snabbt att sådana idéer... Liksom systemet är inte så intresserat av att finansiera sådana idéer. Så att jag hade inte kunnat verka på det här sättet om inte jag hade sagt bara, nej, men jag skiter i om jag har en lön eller inte. Nej. Jag får lita på att jag kan liksom mata mina barn i alla fall. Och det har ju hittills gått ganska bra. Men jag hade inte kunnat jobba så här om jag inte hade liksom haft den formen av commitment. Och det är så väldigt många omställare resonerar. Det är så man liksom tar sig någonstans i omställningen. Och samtidigt så måste vi ju idag bli mycket, mycket skickligare på att få en ekonomi kring det vi gör. För att annars kan det aldrig växa. Alltså, det som du säger. Och då tror jag att vi behöver jättemycket hjälp från aktörer som Ekobanken. Men, ja. Nej, precis. Men jag tänker att där får Ekobanken vara den parten, den samarbetspartnern, för att visa på att den här omställningen som Pella pratar om ska föras ut, och så får vi prata om kapital och finansvärlden, och att vi måste mötas i det och inte glömma de frågorna samtidigt. Det här med att prata om flera saker samtidigt, så är jag också förespråkare för att man ibland pratar om en fråga, det är inte det, men i sådana här sammanhang att man lyfter flera och att man tar upp dem samtidigt. Och vad är det som behövs för att man ska kunna klara av också på politikernivå hantera flera frågor samtidigt? Det är ju en väldigt svår fråga, tycker jag. Nu har vi en fråga här i chatten. Ska vi se om jag kan titta på den då. Jag sitter ju, ni kanske har sån här fin dator att titta på, men jag har en iPad. Vad befinner sig... du kan säga den, vad bra. Den är så bra här, tycker jag. Var befinner sig traditionella finansiella aktörer? Det vill säga banker och låneinstitut som inte har hållbarhet som kärnvärde. Och det här kan såklart Maria svara på ett annat sätt. Men det som jag ser att de, precis som stora delar av samhället, befinner sig där att det vi ska göra är att ekonomin ska växa. Det är liksom det värdet som det är det som är utveckling. Det måste vi definiera om. Det är en av de stora bitarna i den stora omställningen, är att säga att... utveckling är någonting helt annat än att ekonomin ska växa. Och den diskussionen måste vi ha. Liksom. Men så länge som nästan alla befinner sig där, så blir ju initiativ som Omställningsnätverket står för, och som jag tänker även Sara jobbar med, de blir liksom ganska svåra. Och där är det ju otroligt viktigt
viktigt med sådana som Sara som går före och som visar att ja, men det här går att göra. Så jag skulle bli jätteintresserad av att höra Sara så här, vad har varit jobbigt? Hur har du kunnat göra det här? När jag står och föreläser så pekar jag på dig och så säger så här, vet ni, Södertälje gör om det här. Och det skulle jag kunna göra. Men varför gör de inte det? Och jag måste säga att Sara har ju jobbat så länge i Södertälje med det här. Ja. Ja, ska jag... Kör, Sara. Ja. det här ni trycker på, det är ju precis det jag håller verkligen med. Och det jag ser är ju just det här med att för vi måste ju konkretisera vad betyder den här omställningen. Och hur kan vi anpassa omställningen utifrån där vi befinner oss nu. För att om jag tänker på med det här Lancet-rapporten kom, den globala kommissionsrapporten. Så blev det ju sådana ramaskri att ja men gud, det här kommer ju aldrig gå, det här kommer liksom, det är för stora omställningar. Man måste ta ner det till sin egen nivå och titta på men vad innebär det här för oss? Vad kan vi göra utifrån var vi befinner oss nu? Och då är det så att när det kommer till kommuner så som jag sa så har vi till exempel ansvar för den här översiktsplanen. En kommuns översiktsplan där man då man reglerar vad man ska göra vart. Och där man också då tar hänsyn till livsmedelsförsörjningen, att det är en väldigt bärande aspekt i samhället. Och vi har ju som sagt jobbat med den här livsmedelsförsörjningsstrategin i 2 år nu, och vi ser att den är verkligen en bas i samhället som man kan använda för att gestalta samhället. För det vi har sett är att som det ser ut idag generellt är att det blir motsättningsförhållanden mellan jordbruks, alltså livsmedelsproduktion och boende, exploatering, alltså företagande. Att det står i motsats till varandra. Och så är det även på tjänstemannanivå. Att ja, men nu vi måste ju bygga bostäder, eller vi måste ju liksom bygga upp det här, den här kommersiella verksamheten. Och då är ju liksom grundfokuset är ju det här med att vi har det här tänket som du var inne på hela tiden. Vi ska hela tiden, det enda man tänker på att man ska, liksom, man ska bli större, man ska bli mer framgångsrik, anställa fler och så liksom, så tänker man inte på det här långsiktiga. Men här har faktiskt samhället, om inte samhället har ansvar, det vill säga kommunen, regionen, alltså regionerna och länsstyrelsen, då blir det ju väldigt, alltså där vi behöver kliva på mer, vi har det ansvaret, men många regioner och länsstyrelser och kommuner framförallt tar inte det ansvaret. Och det jag ser framförallt är att det handlar om okunskap. Man förstår inte liksom hur det här hänger ihop. Och det går att gestalta en kommun där de här olika aktörerna kan harmonisera. Det ser vi jättetydligt i Södertälje. Precis. Och frågan var, varför var frågan den här finansiella, bara så att vi, jag tror att Erik vill kommentera från Nordea här också. Men tack Sara, så länge så återkommer vi till dig. För jag har följdfråga till dig nämligen Sara. Men vi släpper in Erik här för att han vill nog kommentera på frågan från Karin. Ja, hej allihopa. Eftersom jag då representerar en mer traditionell finansiell aktör som Nordea, tänkte jag att det här är en otroligt viktig fråga. Och jag tycker vi har rört oss ganska långt jämfört med när jag började med ansvarsfulla investeringar 2007. Så 13 år sedan så har det hänt ganska mycket. Men det som jag vill betona är att det finns ett kundperspektiv här också. En finansiell aktör kan antingen vara kapitalägare, som till exempel AP-fonderna eller Nordeas livbolag. Men vi är också kapitalförvaltare, då förvaltar vi andras pengar. Och vi måste se till att våra kunder gör den här omställningen tillsammans med oss. Så vi kan inte flytta deras pengar till mer hållbara alternativ utan att kunderna är med på det. För vi reglerar det på ett sånt sätt. Så det finns massor med regleringar kring vad vi kan göra med kundernas pengar. Och därför så måste vi tillsammans, som du var inne på. Det här är någonting som alla måste jobba åt samma håll för att nå de här målen. Men det är för enkelt att säga att det enda som krävs är att vi som bank bara flyttar alla de här pengarna till mer hållbara alternativ. För så riktigt så enkelt är det inte. Men något som är väldigt bra är att det finns massor av forskning som visar att hållbara företag har en bättre avkastning än mindre hållbara företag. Så det finns inget argument som kunderna kan använda nu eller vi och säga att men det blir för dålig avkastning om vi gör den här omställningen med kapitalet.
Men det är, som du säger Maria, det är enormt mycket pengar som måste flyttas. Det är liksom, vi tar om tiotusentals miljarder dollar som måste flyttas in i mer hållbara alternativ för att den här omställningen ska kunna ske. Och det kommer ta tid, men det är någonting som måste ske. Och idag så tror jag att kanske 4-5% av alla världens kapitaltillgångar förvaltas på det som vi skulle kalla för ett hållbart sätt. Så det är fortfarande en väldigt liten del av det kapital som finns som förvaltas på ett sådant sätt. Men det går åt rätt håll, men det går väldigt långsamt. Och sen finns det en del initiativ. Vi är med i något som heter Net Zero Asset Owner, Net Zero Alliance for Asset Owners. Det är vårt livbolag som har gått in i en samarbete med 30-40 olika jättestora kapitalförvaltare världen över, där vi har åtagit oss att vår portfölj ska inte ha några utsläpp alls netto 2050. Och det är, alltså 2050, det är ganska långt bort, så frågan är om det är tillräckligt aggressivt att ha det som mål. Men det är i alla fall ett initiativ som vi har gått med i och som visar att det finns en vilja även i finansbranschen att åstadkomma en sån här omställning. Tack Erik. Det är ju helt sant. Pella, du ska få ordet också snart. Och det är ju det som jag försöker säga, att det finns många initiativ där ute. Och de måste växla upp och bli mycket, mycket starkare och mycket snabbare. Så det, jag håller med, det måste gå snabbare än 2050. Hoppas att det går att påverka där, Erik. Ja, det får vi hoppas. Ja, nej, men precis. Och jag håller med, jag måste kommentera på kundperspektivet. Man har genom åren ofta tagit fram kundperspektivet, vilket är oerhört viktigt. Men jag tror att det är viktigare att prata om att alla vi människor behöver ta ett ansvar. Så att vi inte gör oss som konsumenter hela tiden, utan att vi gör oss till människor i den här världen. Om jag ska säga så. Och att vi som arbetar på våra företag har ett ansvar att också påverka inifrån. Och inte sitta och vänta för mycket på andra, som kunder till exempel. Och hjälpa till att påverka och hjälpa till att utbilda då kunder. Men Pella, nu får du ordet. Tack. Tack för det inspelet Erik. Det var ju jättespännande. För att då skulle jag vilja komma tillbaks till det här, den här omställningen som vi är i. Vad är det för omställning egentligen? Och jag tänker att det är faktiskt en existentiell omställning. Alltså det är på en väldigt, väldigt grundläggande nivå. Så att vi, och på det sättet så blir det en kulturell fråga. Det vill säga liksom, hur vi ser på världen. Vilka vi är. Vad utveckling är för någonting. Vart ska vi egentligen? Så här, vad är det vi strävar efter? Och jag tänker att det vi behöver ställa om till. Det är ju att sträva efter att vi som människor. Bättre och bättre. Mer och mer elegant och sofistikerat och skönt ingår i ett levande system. Mm. Som vi idag ser som en resurs för oss. Liksom. Och det är därför som jag tycker att den här idén är så fin. Med att säga bara nej, men vi kan inte göra ekonomi på att förstöra det här levande systemet. Vilket vi systematiskt gör idag. Och då måste vi sluta med det. Och det skulle också göra att aktörer som idag vill någonting annat, men som kanske får då stå ut med en lägre vinst, eftersom det är ju otroligt lönsamt att förstöra naturen. Det är därför vi gör det. Liksom. Då skulle det gå mycket bättre för dem. För att vi skulle bara sätta stopp för alla för att göra dålig verksamhet. Så därför så blir jag otroligt intresserad av. Om det blir som jag vill, så kommer vi se en stark röst under året från socialdemokratin och från fackföreningsrörelsen för ekocid som brott. Och jag skulle vilja att vi matchar det med en väldigt stark röst från näringslivet, för jag tror att svenskt näringsliv har allt att vinna på att det skulle bli internationellt brott och förstöra naturen. Så att min fråga blir ju till Nordea. Skulle ni ställa er bakom ett sånt initiativ som Macron gjorde häromdagen? Du har inte svarat på det nu, men jag kanske ringer. Jag har nog inget mandat att svara på den frågan, men ring gärna. Så kan vi ta en lunch eller någonting och prata vidare, absolut. Jag det svarade känns på som en fråga i chatten också. Ja. Nej, men det känns som Almedalen lite nu, faktiskt. Jättebra. Vi var ju missat att inte ha med lite politiker här också. Men så kan det gå. Vi får göra om det här, eller hur?
För många frågorna var ju till, skulle en politiker kunna få gärna få kommentera på? Mm. Vad sa du Karin? Jo, det är en fråga från Joakim Lindberg. Ja. Mm. Nej, förlåt. Var det Karin Runge nu? Karin Runge, ja. Förlåt. Det har kommit en fråga på chatten. Vill Joakim ta den muntligt eller ska jag läsa upp? Läs upp. Men ni kan ta en... ta större ställning för hållbarhet och göra en stor satsning med information som den visar på alla era kontor och så vidare kanske. Så att era kunder ser att ni har en sån idé som om profil. Det var en kommentar. Jag kan nämna en sak till. Vi har utbildat våra rådgivare ordentligt i hållbarhet och de har i sina kundkontakter så har de i 87% av fallen så har kunderna flyttat sitt sparande till mer hållbara alternativ. Och i vanliga fall så, att säga, så är det ungefär 30% av kunderna som gör det om vi pratar med dem om hållbarhet. Och det gör vi nu i varje kundmöte. Så nu ska vi utbilda alla våra privatrådgivare i hållbarhet. Så att de måste också känna sig trygga med att prata om de här frågorna. Det är inga lätta frågor vi pratar om. Och särskilt inte när man betänker det som har sagt hittills om vad som egentligen krävs för att skapa en sån omställning. Det är svårt och komplext. Vi måste göra rådgivarna trygga i att prata med kunderna. Och när de väl gör det, då ser vi att då är kunderna mycket mer benägna att flytta sina pengar. Så att vi gör precis det som Joakim efterlyser. Vi kan göra mer, men vi gör det definitivt. Mm. Och det var det precis jag menade, att man måste börja också komma inifrån. Alltså det får inte bara vara kundstyrt, utan att man också, precis som du nu gör, utbilda. Helt enkelt. Då ska vi börja avrunda här så smått. Är det någon kommentar, sista från Sara och Pella? Ni får ni gärna ha en liten... Sara, hur är nästa steg i projektet till exempel? Vad gör ni? Vad är årets tema eller nästa år? Vad kommer? Vi håller på och eftersom det har varit ganska lugnt nu med aktiviteter så har vi jobbat väldigt mycket med länsstyrelser, andra kommuner, andra regioner. För vi ser att vi behöver ju samverka. Mm. När det gäller Stockholmsregionen så är det ju hela östra Mellansverige. Så det är ner till Östergötland upp till Gävleborg. Så att där håller vi på och riggar för att verkligen skapa den här långsiktigheten och liksom vad har respektive myndighet för ansvar i de här frågorna. Så att det närmaste för oss nu det är att verkligen se till att få den här livsmedelsförsörjningsstrategin att sitta. Att den ska harmonisera med de andra strategierna och sen kommer vi jobba väldigt starkt för att med andra kommuner och regioner, länsstyrelser för att vi ska ta vårt ansvar. Och det är mycket jobb med det. Mm. Hur långt sträcker sig Matlustprojektet? Vi har finansiering till 2022. Sen har vi ett antal andra olika mindre projekt. Men att vår ambition är ju, det är ambitioner att fortsätta med det. Ja, det är fantastiskt. Helt fantastiskt. Och Pella, en litet slut och kommentar från dig om du har lust. En bara jättestort tack till Ekobanken för att ni ordnar de här seminarierna. Det är så viktigt och bra nivå och jättebra och viktigt också att koppla lokalt och globalt. Det tror jag vi behöver göra mer. Ja, men det är... Ja, fortsätt. Jag pratar med Sara också för att vi funderar över hur vi ska gå vidare med potatisuppropet och just behålla det civila engagemanget i de här frågorna. Och det vore jätteintressant om vi kunde samarbeta på något sätt. Mm, absolut. Ja, verkligen tumme upp på det. Ja, absolut. En del bara helt rent personligt. En sak som jag faktiskt älskar med mitt arbete är just när det händer att man får människor att hitta varandra. Eller bara, ni vet ju om varandra, men just så här. Det är ett av de bästa sakerna på mitt jobb. Jag vill tacka också för att ni med hyfsat kort varsel ställde upp faktiskt. Det var väldigt... Jag är väldigt glad för det. Och att SVN har också möjliggjort att vi gör det här tillsammans. Och det gör det faktiskt virtuella Almedalen att vi fortsätter samtalet. Och att det är så viktigt att det gör det. Och att det också inte bara är samtal utan att det händer saker. Så stort tack